Vanilla. Okej. Okay. Yes. Alltså, lägg av. Jag visste ju det här. Varför bestämde jag glass för? Om ni på er semester flyger med Turkish Airlines via Istanbul så bjuder de på en hotellnatt om ni gör en stopp över 20 timmar. Och det tänkte jag passa på att utnyttja och uppleva den här stan. Osedvanligt tidigt är veckaklockan ställd för att jag ska hinna ta del av staden. Och nyvaken börjar jag med en lokalt uppfriskande och renande tradition. Det är duktigt trött, så att jag behöver ett klassiskt turkiskt uppvaknande. Ja, det är många före mig som har blivit rekommenderade att komma hit tidig morgon. Vi har John Travolta, Harrison Ford, Kate Moss. Ja, it's wake up time. My name is Hans. Nice to meet you. Thank you. Stop. Jag gillar den här veckaklockan. Lugnt och stilla. Varmt. Och skönt. Han frågade lätt, medel eller hård massage, och jag sa hård. Jag kanske kan rekommendera att ni kan gå ner på medel. Det är säkert skönt efteråt. Eller, ja. Pigg och fräsch är jag nu redo att ge mig ut i stadsmyllret. Under en stopover rekommenderar jag Gamla stan. Här finns fullt av intryck, vilka du hinner med till fots. Själv så börjar jag mitt i kommersen på Gran Bazar. Här så har det gjorts affärer sedan mitten av 1400-talet. Ja, Gran Bazar är verkligen själv för namnet. Här finns det över 4000 butiker. För er som gillar att pruta så är det mer än välkommet. Men det gäller endast de varor som inte är prismärkta. Nu när man varit på turkisk bas så blir man lite sugen på att köpa sådana här handdukar som man har runt. Och efter avklarat köp, oavsett prutande eller inte, bjuds man enligt tradition på kaffe. Starkt, smakrikt kaffe. Via Galatabron, där vissa gillar att prova fiskelyckan, tar jag mig över Gyllene Hornet till kryddmarknaden, som om möjligt bjuder på en än mer energifylld kommers. Souvenirer, tyger, keramik, kryddor och alla i de färggrannaste av färger. Och så självklart finns här en extra söt smakupplevelse. Namnet sammanfattar smakupplevelsen. Turkish Delights. Sött och fantastiskt gott. Mm. Jag lyckades motstå att vräka i mig Turkish Delights då min mage kurrar efter mat. Och är jag i Istanbul kan jag inte motstå, just det, kebab. Ja, självklart så kunde jag inte låta bli att beställa massa olika kebabrätter. Passa på när man är här. Och det som är härligt med Hamdi-restaurangen är att den ligger med den här utsikten. Och sen en lokal dryck till det. Skål. Istanbul grundades under 600-talet före Kristus. Så det är inget tu tal om att staden är en outtömlig källa när det gäller historia. Men trots begränsad tid under en stopover hinner man ändå med att uppleva en hel del av den. Ett litet plus med Süleymaniye-moskén är att den är väldigt vackert belägen och bjuder på en storslagen utsikt över Istanbul och Bosporen.
ett lugnt och stillsamt sätt att insupa Istanbul. Det är från båt och det kostar ungefär 40-50 kronor och uppåt. Är ni ett stort sällskap och känner att ni har med er den stora plånboken, då kan ni borda en sån här båt. Jag gillar att ta mig fram i Gamla stan, gärna i ett lugnt tempo så att alla intryck får chansen att falla på plats. Och en bonus är att det är kuperat här. Tänker då absolut inte på hjärt- och lungträning utan att man här får chansen att se så mycket mer av staden. Ja, oavsett hur mycket man vill hinna med att uppleva under sin stopover här i Istanbul så kan jag varmt rekommendera det. Jag menar, bara här. Inte så dum avslutning på det hela. Thank you. Yes! Även om du tog lite tid att få glassen så, ja, det var värt det.